året slutade Brynäs på silverplats efter att de förlorat SM-finalen mot Segeltorp. Nu är laget tippade som favoriter till SM-guldet. Ett favoritskap som laget bär med sig med glädje. Ja, jag tror att vi kommer att vinna. Varför då? Ja, vi har mycket bra glädje i laget. Vi har många typer av roller i laget. Vi har bra på backsidan, bra på forwardsidan. Mycket god stämning. Det är klart att vi har chans att ta guldet, men det är lång väg dit och det är många matcher som ska spelas. Så vi får se vad som händer på vägen, men absolut har vi jättestor chans. Laget är nästan detsamma som förra säsongen, men en stor förlust för laget är forwarden Joa Elfsberg som lägger hockeyn på hyllan. En annan förlust är backen och VM-stjärnan Johanna Malmström som skulle ha spelat med Brynäs i helgens premiärmatch. Men sjukdom stoppar Malmström som inte vet när hon återvänder till hockeyn igen. Det kommer ju att märkas lite grann, men de unga spelarna har gjort väldigt bra ifrån sig på försäsongen. Men en ung spelare och jämföra med två stycken som har spelat på landslagsnivå, det är väl inte riktigt samma sak. Vi är väldigt skridskostarkt lag tycker jag och vi är aldrig uppe i stort sett. Vi kan ligga under med 3-0 men vi är aldrig uppe.